Mina damer och herrar, vi befinner oss på Träckmins kyrkogård. Där går man. Det är en lördag, den 4 juli år 2015. Gagarin här med brorsan Dragan och faste Nada. Där har vi farbror Wolle och Tzatzes gravar. Här är våran farfar och farmor. Här har vi graven för Nikola S. Milkovic. Han gick bort 1955. Vad jag förstår så blev han 69 år gammal. Det var 8 år innan jag föddes. Och vi fixade nu så att det här varit återinskrivet. Texten höll på att försvinna. Men graven måste ju skötas som bättre. Ingen som bryr sig, ser du? Det är en massa ogräs. Här är Sanda. Våran, vad blir det? Farfars mamma. Farfars mamma. Sanda Milkovic. Hon blev 75 år gammal och gick bort 1967. Och då var jag 5 år gammal. Här står det Sinovi Dusan, alltså sönerna Dusan i Mladen i Cerka Ljubica. Jag vet inte vem Dusan är, men Mladen, det är vår farfar och Cerka Ljubica, det är farfars syster som var lärare i Leskovac. Men här är våran farfars grav. Men det är alldeles så mycket ogräs här. Där har den. Ja, Živković Mladen, född 1914, gick bort 1980. Ja. Och här har vi våran farmor. Milković Marica, född 1908 och gick bort. Vad står det? 1980. Norden, ja. Ja. En väldigt bra och snäll omtänksam farmor. Nu har vi förevigat det här. Vi får se hur kyrkogården ser ut om några år. 2015 alltså. Träckmins kyrkogård. Här ser vi slätten bortom kyrkogården. Men längre bort har vi byn Lipovica. Diverse odlingar. Och det här utökade trädet som man hällde bekämpningsmedel på, för det störde folk som var på kyrkogården. Det var ju härlig grön för några år sedan. Varför gör de sånt här för? Kolla, det ser ut som ett spökslott. Det här tegelhusen är Neshas brors grav. Mot det. En schysst kille. Ja. Inne till vjärden pers som om. Ja. Klart slut.